Hallå, ska vi göra vlogg imorgon på riktigt? Nä. Let's go. Mi fa di soppa, mies. Det passar. Yes, stoppa. Lämna in den igen i bilen. Typ att lala. Eller om det står datum eller något av det. Datum skulle ju kunna stå. Yeah.
challenge idag var att Lizon. Oh.